Det är bara att inse. Förr eller senare så kommer dina åhörare att vilja ställa frågor. Frågor som du aldrig har hört förut. Svåra frågor, dumma frågor, men ofta intressanta frågor. Det kan vara läskigt att svara på frågor från publiken. Du förväntas ju faktiskt komma med något smart svar. Men frågestunden behöver faktiskt inte kännas som ett förhör på häktet om du är förberedd på den. Och det är du efter den här lektionen, det lovar jag. Bästa medicinen mot frågor är förstås att kunna sitt ämne ordentligt. Det kan du säkert om du själv förberett presentationen. Då sitter du på en massa kunskap och information som du kan rabbla upp utan problem. Försök titta på din presentation objektivt och försök tänka efter vad du tror att publiken kommer att ställa för frågor. Repetera svaren högt för dig själv i förväg så kommer svaren att låta mer naturliga när du säger dem högt på presentationen lite senare. Även om du är smart och kan en hel del så ska du veta att du absolut inte behöver kunna allt om ditt ämne. Du förväntas inte kunna svara på alla frågor. Det är helt okej att svara, nej jag vet inte, och sen be att få återkomma. Att gissa eller att hitta på svar, det kanske känns lockande för stunden. Men risken är att du råkar ha fel. Jag vet att det låter otroligt. Det här kan i sin tur uppfattas som att du ljuger, vilket förstör din personliga trovärdighet som vi vet ju är mycket värdefull i presentationssammanhang. Den vill vi absolut inte riskera. Så be att få återkomma med ett svar om du inte kan svaret på frågan. Det är helt okej. En person som många är oroliga för, det är den här bittra åhöraren som tycker att allt du säger är fel och börjar ställa frågor för att sätta dit dig. Det kan vara lätt då att bli provocerad, men bli inte det. Behåll din lugna röst och ett normalt tonläge. Lyssna på vad frågeställaren säger. Bekräfta hans åsikt. Säg att du förstår vad han säger. Ja, jag förstår att du upplever det här som ett problem, men låt mig än en gång förklara varför jag säger som jag säger. Och så repeterar du din poäng. Genom att hålla med så hamnar du på samma sida som honom. Gå absolut inte till personligt angrepp eller förolämpa den här frågeställaren. Då tycker både frågeställaren och resten av publiken att du är en riktig översittare och som muckar och vill ha en konflikt genom att tycka olika som den här personen i publiken. Håll med och sen berätta din poäng återigen. I frågeställaren riktigt långrandig kan du avbryta lite artigt. Du kan alltid skylla på tiden. Det finns alltid en tid man måste passa, eller hur? Till sist, några principer då för en lyckad frågestund. Häng med nu, för nu kör vi snabbt igenom de här. Repetera frågor som enskilda åhörare ställer så att alla hör dem. Be frågeställaren repetera frågan om du tror att du inte hörde den ordentligt. Ge raka svar på de frågor som dyker upp, om det går, det vill säga. Sätt inte dit någon offentligt under frågestunden. Då kommer du ses som en rätt så elak typ och det här skadar ditt talaretos. Tala inte illa om konkurrenter eller folk som inte kan försvara sig på plats. Och nämn istället fördelarna med din egen produkt. Sammanfatta frågestunden. Då har du chansen att repetera det viktigaste och återigen säga vad du tycker är viktigt för publiken att ta med sig. Du undviker också att en läskig fråga blir det som alla tar med sig som ett sista intryck från din presentation. Nej, sy ihop frågestunden själv. Det är tryggast. Så, frågestunden behöver inte vara så läskig. Svara på de frågor du kan svaret på och be att få återkomma med svar på de frågor du inte känner till svaret på. Behandla publiken respektfullt, även om den provocerar dig, och se till att sammanfatta frågestunden så att en läskig fråga inte är det sista publiken tar med sig från din presentation.